36an lär om den här figuren beräkna bordskivans area i kvadratcentimeter. Så har vi arean i A först. Arean är lika med radien upphöjt till 2π. Så har vi 62 i kvadrat multiplicerat med π. Kvadratcentimeter. Så har vi 62 i kvadrat. 3844 pi kvadratcentimeter. Eller ungefär 62 i kvadrat. Pi. Så är jag 12 000, ungefär 12 076 kvadratcentimeter. Så B är frågan, skriv arean i meter. Så om jag ska inte skriva på, omvandla den. Det bästa ni kan göra är omvandla den till meter. Det är 0,62 meter. Så arean är fortfarande 0, radien 0,62 i kvadrat pi. Kvadratmeter den här gången. Så har jag 0,62 i kvadrat. Då har jag 0,3844 pi kvadratmeter. Eller ungefär 1,2, va? 1,2 kvadratmeter. Alltså multiplicera med pi, så 1,2 eller 21. Men jag fortsätter 1,2. C. Skivan till bordet är gjord av glas som kostar 350 kronor per kvadratmeter. Så har vi 1,2 kvadratmeter multiplicera med 350 kronor per kvadratmeter. Vad kostar bordskivan? Är det? Så här har vi 1,2 multiplicerat med 350. Så har vi cirka, i alla fall cirka, skriver jag här, 420 kronor, inte kilometer där, kronor ska det vara. Så.